Det finns bara 9 platser i truppen, det vet du. Till syvende och sist så kommer det stå mellan dig och Hedvig. Och alla är inte skapta för det här. Så är det bara. Hon kallar dig den lilla diktatorn. Vi får göra någonting kul med henne. Vad säger du? Herregud vad mycket arbete vi la ner. På Jordnära. Vi är en ekonomisk knipamål. Vi har inte ekonomin som krävs. Men det är bara tillfälligt. Vi är snart på fötter igen. Jag har en operatör inne på Jordnära. Jag har inte hört av honom på 3 dagar sedan. Jag litar på att du har om du hittar någonting intressant. Turns out our special place isn't so special anymore. Om du vet någonting så måste du berätta det. Hon är helt sjuk i huvudet. Du vet vad de håller på med. Och ändå stannar du. Det är deras sinnessjuka program. Vi gör det Bengt gjorde på naturlig väg. Föra vidare hans vision. You are offering us very precious merchandise. Would it be possible to make room for an advancement in the payment plan? It has everything you could dream of. You're laying the rocks for a perfect future. You must be proud.